välkomna tillbaka till det här delmålsavsnittet. Det är nu det gäller. Bilen ska igång eller knuffas ut ur garaget. Så vi fingers crossed att allt går som det ska. Men innan jag visar er vad jag tänkte göra för att få igång den så vill jag bara tacka så mycket alla ni som tittar och gillar och kommenterar. Det är kul att se att man inte jobbar alldeles själv här i garaget. Det finns mer utrymme för prenumeranter så tryck på den och notisklockan så får ni en pling i mobilen eller i datorn när det är dags för nästa film. Så det får ni gärna göra. Nu hoppar vi in i avsnittet och ser vad jag ska hitta på den här gången. Ja, det är ju egentligen lite granna kvar för att få den till att gå. Primärt så är det väl så att det behövs bränsle och lite el helt enkelt. Sen ska han väl hoppa igång, är tanken. Skulle ju kunna fuska och bara sätta någon tillfällig tank och koppla lite snabbel, men jag skulle gärna göra lite mer som jag hade tänkt mig från början. Så i kofferten här så ska vi ha in tank och batteri ska in. Och det ska bli som en liten ram här bak, tänkte jag. Och när jag ändå sätter in den så gör jag ändå fäste för spolartanken som också ska stå här. Och sen så drar vi ledningar fram. I alla fall soppaledning och grovmatning fram. Sen kanske jag inte gör något mer än just dra fram ström. Utan då tjuvkopplar vi ihop allt det framme så att han startar och går. Men då är det liksom allt det här klart. Och det är det ju som jag sa i absolut första avsnittet här. Att jag började bygga på den här bilen för över ett år sedan. Så jag hade liksom redan fuskstartat med vissa saker, bland annat bågen där då, som inte var med på någon film. Men jag har faktiskt knåpat ihop soppatank, spoltank och batterifäste redan. Så det har liksom stått och vilat till sig ett tag. Så det blir en ram som ska svetsas in i bakkofferten. Som jag sen kan bulta de här på. För det sticker ut små öron ifrån de här. Så kan jag bulta det rakt i. Då var tanken här att från de här balkarna här. Det sitter en sån här balk på varsin sida här. Då ska jag bygga en typ av ställning tvärs över utav vinkeljärn. Och sitter två stycken sådana. Och så ställa dem på. Lite grann med tanke på att jag vill få upp dem och sen ha dem i rad. Men sen om jag någon gång skulle få för mig att kapa ur reservhjulsbaljan så behöver jag inte bygga om någonting. Utan de står de här så kan jag bara kapa och lägga i en botten sen. Men det är väl bara mäta, kapa, svetsa tills vi kommer till rätt plats. Om inte jag minns reglerna helt fel så ska man vara 30 cm från... Bensintanken måste stå 30 cm från karossens yttre begränsningslinje. Så det har vi lite att förhålla oss till. Samtidigt som jag inte vill komma för långt in för jag vill att det ska vara lite smidigt att tanka också. Tar och provar den innan jag helsvetsar så att jag inte gör bort mig för mycket. Ska sitta där någonstans. Ja. Aningen lång. Han passar där. Men det verkar som balkarna går ihop lite granna. Men jag har ju kört folkrace va? Så jag vet hur man svingar en slägga så det ska nog inte vara något problem. Så jag fräser ihop den där, knackar ner den och så får vi se om det behöver göras lite mer öron och sånt där. Japp. Ja, vi har fått till den första inpassning. Bryggan föll i ganska snyggt mellan balkarna. Det var ju bra. Där borta kommer jag få göra ett litet öra så. Och även på den sidan ett öra. Och
batteribryggan är lite större så den får ett öra bakåt. Sen är det bara att borra hål där och där. Och där bak så kan jag bulta fast den. Jag tänkte om lite granna på placeringen bak, hur jag ville ha dem. Och tänkte det att ett batteri kanske väger max 15 kilo. Och full tank väger väl i alla fall 20. Så då switchade jag om där så jag har tanken längst till höger. Så nu blir den batteriet där. Spoltanken. Så. Och längst bort här så kommer soppatanken. Så någonting. Så det är bara att borra och sen svetsa fast hela skiten. Och bulta och börja på att dra ledningar. Så glömmer vi inte bort och efterdra. Så nu är det bara att dra soppaledning hela vägen bort till motorn. Stoppa i ett batteri, jordfläta, grovkabel. Bort till starten tror jag vi drar den och så gör jag någon liten tillfällig gren där till tändning och startknapp och sådär. Ja, min vind, den är verkligen fylld med gamla goa grejer. Hittade en bensinledning. Koppar, perfekt. Lång, så att han borde räcka. Ända bakifrån och kringlig kroka och in i motorutrymmet. Så det blir perfekt. Så jag ska börja med att borra ett litet hål i torpeden och ett i brandväggen bak. Så ska jag slingra mig igenom här. Då kan vi bocka av bensin också. Ny slang. Och så röret. Genomförning i torpeden. Kommer han där borta och så går han här hela vägen. Så bort och så in där. Så har jag klammat fast, sätter den med såna här klammer. Passade även på att bunta upp bromsledningen så inte handbromsen ska ligga och slänga för mycket. Och bak här så först en liten upgrade här. Water. Och en liten, för de lite mer nördiga där. Men då blir det så här bak. Genom torpeden. Och så kopplat. Mer vindfynd. Så har jag hittat lite såna här också så att jag ska nog kunna få ihop någonting. Jag är lite lortig så jag ska väl få ställa upp den här lite först bara. Men det duger. Riktig grovfynd. Att det går bra nu. Jag har bara väntat i för på att någon ska kommentera mina extremt skitiga handskar. Och där...
Ja, ska vi kassera dem nu kanske? Så. Nu ska jag gå bak i bilen, mäta hur lång minuskabel jag behöver ha. Och så kommer jag tillbaka, klipper den och så sätter vi på en liten ring där. Så, nu har jag mätt till den långa röda här. Så att den når från batteriet ända fram till starten. Och så ska jag sätta på den här. Men jag ska även... Jag ska klämma med de här två också. Så att jag får matning till tändning. Och kan dra iväg till startknappen från samma. Så jag tänkte jag ska försöka få in dem liksom med tillsammans här. Yes! Titta! Då är det bara att jag bygger om de här till tändning och startknapp. Just det, vi ska ha lite tändkablar också. Nu ni, nu är det nära. Tändspolen på plats, tändkablar. Ett litet hemmabyggt elsystem. Självklart, bara röda kablar så det blir extra lätt att hålla koll på. Nej då, men det går från batteri fram till startmotorn som sagt. Sen går det upp hit till en liten tillfällig startknappskonsol med bara tändning och startknapp. Och så tillbaka ner till start och tändning. Och batteriet hänger i. Det är tankat, primat med bensin fram i slangen. Så jag tänkte sätta upp kameran på stativ. Och så trycker jag på start sen. Får vi se vad som händer. Jajamän! Det pyser lite. Han låter inte jättefrisk. Men han är igång. Och jag kan köra ut den. Ja. Nu börjar jag börja på ratta här nu då. Få ut den. Byta plats med den rallycrossbilen. In med den. Och så tar vi tag i den här lite senare. Thank you.
jäklar vad gött. Ja, som ni såg, han startade. Han rullade ut för egen maskin. Gick lite suspekt så där, men jag tror jag har en liten teori om att det kan vara fel på bromsservon. Att han snor jävligt mycket kylluft och då lär han väl gå lite grann så där på 3,5 som han gjorde. Men jag puttrar runt lite grann här och ja, han är tät och fin och läcker inte vatten eller olja. Och, men som sagt, går lite skumt, men det kan vi ta senare. I värsta fall får vi bara riva motorn och se vad det är. Det får vi ta sen. Nu är pärlan inne igen. Det är ungefär 1,5 månad kvar till säsongstart. Det ska väl egentligen inte vara så jättemycket att göra på den här. Lite oljebyte, tratta, se över allting egentligen, bara hjulvinklar och sånt där. Det är väl det som behöver göras inför start. Vi väntar på nya grusdäck också. Så vi hoppas att de också hinner komma i tid. Så ja. Skönt. Projektbilen ute. Tävlingsbilen inne. Så nästa film så kör vi en liten roundtour på den här. Så kan jag berätta lite grann vad det är för något och vart han kommer ifrån från början. Han har lite historik nämligen. Så det är lite en liten klenod som står här. Men det tar vi i nästa film. Återigen, kul att ni tittar. Och vi syns snart igen. Hej då!